Jag är så törr i munnen. Jag kan inte ens prata. Nu känns det bättre, mycket bättre. Jag anordnade en liten frågestund på Facebook för ett tag sedan. Och jag tänkte svara på några av de frågorna nu. För jag vill känna mig viktig, som typ så här Tyra Banks och Oprah. Och varför använder jag mig bara av svarta kvinnor när jag ska jämföra mig själv med någon? Helvete. Vad är det knäppaste du någonsin gjort? Jag sprutade aioli på Linda en gång. Det var inte så bra. Vi hade så här grillkväll med massa kompisar och så fick jag en så här uppenbarelse om livet och jag kunde bara inte stå emot. Så jävla gott det var. Jag vet. Men gud, är det här allt i livet? Kommer det alltid vara så här alldagligt och tråkigt? Ska det inte hända något mer? Gud, jag måste göra något drastiskt så att mitt liv blir spännande igen. Vad fan gör du? Vet inte. Jag vet inte vad som tog till mig. Vad i helvete håller du på med? På riktigt, Ville, det här är inte kul. Linda, jag vill inte att mitt liv ska vara tråkigt. Nu jävlar, sluta du! Vad i helvete håller du på med? Nej, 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 nej! Lyssna på mig, ingen mer nu! Ville, jag sa åt dig, sluta! Lägg av! Men vad fan, jag som har sminkat mig allt. Det syns säkert inte som ett läppglans. Gör det? Efter allt jag har gjort för dig, Ville, efter allt jag har gjort för dig. Och om du slutar nu så är det bevis på vår vänskap. Snälla, jag ber dig! Om du var osynlig för en dag, vad skulle du då göra? Alltså jag tror fan jag skulle säga ta av mig alla kläder och typ springa runt på stan och låta allt dingla och hänga och bara typ såhär sjunga gospel som en apa. Fan, är det konstigt. Nej, men det gör bara så himla ont att ha kläder på sig. Aj! Om du fick föra igenom en stor önskan i ditt liv, vad skulle det vara? Jag tror jag skulle vilja vara en skådis i en stor serie. Och ja, jag vet att det är klyschigt och cheesy, men det är nog mest för att jag skulle vilja ha ett eget sånt här introt. Som är typ såhär Emblas hemlighet eller något. Har du tjej? Ja. Älskling, kan inte du massera mig lite grann? Åh, precis där, Phoebe. Gillar du kebab? Ja, jag är ju trots allt brun. Muntorhet. Om du kunde dö imorgon, vad skulle du göra på sista dagen? Alltså, jag skulle nog berätta för min syster hur mycket jag älskar henne. Hej, Ebba. Jag skulle bara vilja... Alltså, William, jag har inte tid för dig. Fattar du trögt, eller? Jag vill ju bara dela med mig av hur mycket jag... Fattar du inte att du har ett liv och jag har ett liv? Låt mig vara! Älskar dig, min... Ebba, jag kommer dö imorgon. Jag vill bara säga farväl. Alltså, Elias gjorde faktiskt slut med mig idag. Alltså, jag har också ett problem. Men Ebba, jag kommer ju dö. Jag kommer begravas i marken och inte finnas mer. Du bara klagar och klagar hela tiden. Det är inte synd om dig. Håll mun bara. Och äntligen är han borta. Skulle du kalla dig själv attraktiv om du såg dig själv från någon annans perspektiv? Hur ser det ut när du och Tora bråkar? Ja, men William, det är ju det jag sitter här och säger. Du kommer hit och tror att du kan hålla... Ja, men vadå? Vad? Vem är det som... Sluta höj rösten! Vem är det som höjer rösten? Ja, det är ju du som höjer rösten. Ja, men du pekar. Och... Det här är helt sjukt. Jag måste gå och bajsa nu. Ja, gå och bajsa. Vem är det som är konflikträdd nu, Tora? Det är inte jag i alla fall. William, kan du komma hit en stund? Vad? Tror att det där var inte så himla roligt. Upsie. Det kanske var karma från det som hände med Jolin. Om du var tvungen att använda ett klädesplagg för resten av ditt liv, vilket skulle det vara? Ja, fast nu är det så att det har jag redan upplevt. För alla pojkar mellan 11 och 13 år lever under sådana förhållanden. Det fanns inget som hette variation. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Första kärleken. Shit, ska jag berätta? Okej, okay, jag berättar. Ska jag säga namnet också? Åh gud, okej, okay, jag säger namnet. Jag var kär i sexan i... Fanny. Åh gud! Tänk om hon kollar. Nej, det kan hon inte göra. Fanny, om du kollar, jag skojar bara. Ni andra, det var sant. Åh gud, varför... Ända sen sexan har det varit min så här, största hemlighet. Men nu har jag kommit ut med det. Fan, känns som att jag kom ut ur garderoben. Åh gud, vad skönt. Nu, Fanny, nu vet du hur jag känner för dig. Kul. Nej, men gud!
Åh gud, nu blev jag helt till mig. Ska vi fortsätta eller ska vi bara sjunka ner i kärlekshavet? Vad har du för planer för framtiden? Bli tv-kändis eller fortsätta videoblogga? Jag vill bli skådespelare. Och om det är någon talenthunter som kollar nu så vill jag bevisa hur bra jag är. Hur bra är Justin Bieber på en skala 1-100? Vet inte. Vad är det värsta med spanska? Ja, att jag inte kan det. För jag kan verkligen inte spanska. Hola, ¿cómo estás? Åh gud, William, vad bra du var på spanska. Säg något mer. Los Angeles. Finns gangstjoker på riktigt eller är det bara någon som du har hittat på? Alltså jag har sådana frågor sånt där. Ni är fan bögar allihopa, jävla. Åh, jag vill se hockey. Favorit-tv-serie? Ja, alltså jag älskar Six Feet Under och jag älskar Twin Peaks. Men min absoluta favorit för alltid kommer nog vara Desperate Housewives. Döm inte! Om du ska döma någonting, döm det här. Men det är så jävla bra. Det är som drama och komedi och det tilltalar mig redan som liten. Hello boys. For those of you who might be switching over from other channels, welcome. I have a very dirty apartment. Nu dör snart kameran, men tack för att ni kollade och på torsdag kommer en överraskningsvideo om någonting som jag ska avslöja, så missa inte det. Kom tillbaka på torsdag. Hej då, ha det bra.